plats 1 och 2. Ja, men han har en del fete och Erik den spänstig. Det är bra. Yes. Komplimangen kommer ingen snart. Så är det. Du är bra att kämpa. Ja. Jag kommer ingen snart. Så kan vi titta på reprisen. Ja, vi kör en till. Båda känns redo. Ja. Den tar jag. Så var det. Ja. Jag tror att det är lugnt. Jag försökte glida åt sidan. Och jag var helt ute och köpte tag. Och vinnare är... Erik. Ny etta i stegen. Fan vad jag var ute och köpte.